13.80. Hugo odlar ekologiska tomater och säljer dem på sin gård. Han har studerat hur efterfrågan minskar i takt med att han höjer priset och visar detta i en graf. Som ni ser här. Från 40 kg per vecka. Vad det skulle kosta, 20 per kilo. Höjer han så blir, minskar efterfrågan. Då. Eh. Och hur mycket minskar efterfrågan om Hugo höjer priset från 20 kronor kilo till 60 kronor kilo? Alltså från 20 kilo kr kilo till 60 kronor kilo. Hur mycket är det? Så här är det. 20 från början och det blir 40. Då minskar det med 40, eller från 40, förlåt. från 40 till 60. Så från 20 till 30. Då minskar det med tio kronor. Eh, så i A, om ni vill svara den, ja. Om i A, jag vet inte var i A då. Man kan avläsa den från 40 till 60 kronor per kilo. Den har minskat 10. 10 kilogram per vecka. Så so i B delta A delta I och delta x Jag ska använda exakt samma. Delta y är 10, alltså samma sak där. och delta x är från 40 till 60. där är negativ 20. Så ser ni att det är negativ 0,5 eller negativ en halv. Det är upp till er vad vill ni och se, jag skulle se, jag skulle tolka den. Det betyder att eh, det minskar eh, halv kilo per vecka. Det här, det minskar halv kilo per vecka om man höjer varje kronor. Så varje kronor sjugo höjer priset så minskar efterfrågan en halv kilo per vecka. Vilket är definitionsmängd? Så är jag i D nu? D det jag har berättat def. Jag skriver bara så. Och det handlar om X. Och ser ni från 20 till 80? Det är stopp där. Och värdemängd? Värde. Inte värdeck men värde. Det handlar hela tiden om Y. Tittar jag på i det är det minsta är 10 kilo per vecka efterfrågan och det högsta är 40 kilo per vecka efterfrågan.